Ja, nu är jag hos kiropraktor Alexander och jag har varit några gånger hos dig och det har varit väldigt god hjälp för mig. Och de justeringar du har tagit, jag har aldrig upplevt för i livet. Det har varit speciellt att komma här, jag har prövat mycket hemma i Norge, men upplever att detta här är extremt positivt. Så vi kommer igen nästa år och då vill jag gärna komma till dig. Jag känner mig i god form, jag har inte haft några smärtor eller skador efterpå. Jag känner vitaliteten ökar. Så det har varit en frid att komma här till dig, Alexander, som en duktig kiropraktor. Så jag tackar så mycket.